Nej men god dag på dig och välkommen till den här delen som kommer att handla om webbservrar. Vi har ju tidigare pratat lite grann om webbläsare och hur webbläsare funkar. Och från Client Server-modellen så tar vi nu och hoppar till den andra sidan. Det vill säga prata lite grann om hur webbservrar ser ut och hur webbservrar funkar helt enkelt. Vi kommer att kika lite specifikt på några webbservrar och titta lite grann på vad vi kan göra för att förbättra lite grann vad det gäller optimering av prestanda, optimering av säkerhet och lite sånt där. Alla sådana saker kan vara olika på webblösare och precis på samma sätt naturligtvis även olika på webbservrarna. Så vad är då en webbserver för någonting? En webbserver är precis som en webbläsare ett litet program. Det här lilla programmet ser till att hantera inkommande begäran och de begäran här att någon vill titta på webbsidor helt enkelt. Det är protokoll som webbläsare kan och även webbservrar är protokollet HTTP med dess säkra kusin HTTPS Hypertext Transfer Protocol Secure. Det som webbläsaren gör är att säga Get den där filen och webbservern ser då till att lyssna. Efter att någon ska prata med webbservern på den där öppna porten som då är port nummer 80 eller port 443 i HTTPS fallet och helt enkelt leta upp filen med det där namnet på filsystemet på servern och skapa en datakanal och skicka tillbaka den här filen. <hör> Webbservrar och webbläsare är en Client Server-modell, det vill säga en begäransvar-modell. Där klienten, normalt sett en webbläsare, skickar en begäran om en fil till en webbserver. <hör> Webbservern ser till att hitta den här filen i sitt filsystem och skickar tillbaka den här filen till webbläsaren och i webbläsaren ligger en render engine för att tolka det som fanns i den här. <laughs> När du använder HTTPS kan nämnas så genererar webbservern och även webbklienten kryptonycklar som används för att kryptera kommunikationen mellan klient och server. <laughs> Här har vi en liten bild på hur det kan tänkas se ut. Mitt i bilden så har vi en server. och Kopplad till sig har denna servern ett flertal olika klienter. De olika klienterna är olika webbläsare som körs på olika maskinvaror. Jag sa ju att webbservern lyssnar på port nummer 80 och på port nummer 443. Runt servern tänker vi oss att det finns en brandvägg nämligen. En brandvägg som ser till att stoppa ute trafik som vi inte vill ha in på servern. Brandväggen har ett hål på en dörr som vi kallar för port nummer 80. Och den har en annan dörr öppen på en port som vi kallar för port nummer 443. De där två dörrarna är öppna i brandväggen. Och bakom de här två dörrarna ligger våran webbserver och lyssnar. Den lyssnar på nätverket för att om någon vill kommunicera med webbservern på port nummer 80 eller port nummer 443 så lyssnar den efter den begäran och hanterar den begäran som då kommer in på den här porten. Så på det sättet så fungerar webbservern. En webbserver är en ganska liten programvara som inte behöver vara speciellt komplicerad för att helt enkelt kunna göra sitt jobb. Det finns flera stycken olika webbserver vi kan välja bland. De största heter Apache och TTP-server. Vi har Engine X och Microsoft Internet Information Services. Det är väl de vanligaste webbservrarna i alla fall. Precis som webbläsare så är det här olika programvaror och de är bra på olika saker. En del webbservrar har högre prestanda och en del är bättre på det ena och en del är bättre på det andra. Apache är en webbserver som finns för alla plattformar oavsett om du kör en Linux-server, en Windows-server, en Mac-server eller varför inte en liten Trecom Palm Pilot som man hade för 25 år sedan. Jajamensan, webbservern Apache finns även för Palm Pilot. Apache är en gigantisk webbserver som historiskt har varit de facto valet för alla som behövde en webbserver. På senare tid har dock Apache fått en väldigt tajt konkurrent i eh, Nginx. Nginx eller NGINX är en webbserver som har extremt hög prestanda. Eh, Apache har varit eh, väldigt bra på prestanda men kan numera se sig omkörd i prestanda vad det gäller NGINX. Normalt sett så både på Apache och på NGINX så är det POP som används. Vän av ordning kanske undrar varför har inte alla bytt till NGINX eh, ifrån Apache i och med att den är Uppenbarligen snabbare. Jag Jajamensan. NGINX är snabbare men det finns ett extremt stort kunskapscommunity runt Apache. Apache är dessutom fruktansvärt bra på allt. Inte bäst i klassen på allt men den är väldigt väldigt bra på precis allting. Det är en av de stora anledningarna till varför just Apache är fortfarande en av de absolut största webbservrarna på jorden. Bland dessa stora webbservrar hittar vi även Microsofts Internet Information Services. IIS är en webbserver som är den enda webbservern som du kan köra riktigt modern ASP.NET på. Om du har utvecklat en app i asb.net så är det garanterat Windows IES som du vill köra den här appen på. Har du gjort ett POP-skript så kan du välja om du vill köra Apache eller Nginx. Eh, troligen så är det så att om du har gjort en aspnet sida så är det Microsofts webbserver du vill använda dig av. Microsofts webbserver kan också bara köras på operativsystemet Windows så där har vi klätt in dig i ett litet hörn minsann. Ett väldigt trevligt hörn må hända, men ändå ett litet hörn. Vi kan väl ta och prata lite mer om webbserver Engine X. Nginx som det uttalas, men, eller som det stavas, men det uttalas Nginx. Är en väldigt kraftfull och väldigt högpresterande webbserver. Den är gjord för att kunna hantera väldigt hög belastning. Den är även väldigt duktig på att optimera hur mycket resurser den använder sig av. Du kan ha väldigt många besökare på väldigt liten hårdvara. Kör du Nginx så kommer den att antagligen fixa det hela. Apache likaså eh, klarar av väldigt många besökare på väldigt lite hårdvara. Men Nginx har ännu högre prestanda och är ännu bättre på att snåla med resurserna. Nginx har faktiskt gått om Apache på många webbsidor så många webbsidor använder faktiskt Nginx och eh, de hade tidigare troligen använt sig av Apache kan nämnas. Dock så är Apache fortfarande fantastiskt bra därför att den har stöd för så otroligt många olika saker som man kan tänkas vilja göra med sin webbserver. Om vi då hoppar tillbaka till NGINX. NGINX har väldigt hög prestanda. Den är känd för rent exceptionell prestanda faktiskt. Den använder extremt lite minne. Den är väldigt duktig på att hantera väldigt många samtidiga anslutningar mot den här. NGINX kan även fungera som något som kallas för en reverse proxy. En reverse proxy innebär att den kan vidarebefordra förfrågningar från klienter till andra servrar och tjänster. Reverse proxy att den helt enkelt vänder på det. Den kan exempelvis agera applikationsserver. Den kan agera lastbalanserare för att se till att fördela lasten jämnt bland de olika webbservrarna som kan finnas inom en organisation. Den har även specifik lastbalansering. Du kan sätta upp en NGINX-webbserver som just lastbalanserare för att se till att hantera olika förfrågningar på rätt webbserver. NGINX kan fungera som så många andra webbservrar både i ett statiskt läge där vi helt enkelt bara skickar tillbaka HTML-sidor, JavaScript och CSS. Den kan också vara en dynamisk server. Den, kan, den stödjer Common Gateway Interface, det vill säga CGI. och Genom CGI-interfacet kan vi köra exempelvis moduler som POP och mycket annat för att kunna dynamiskt generera innehåll på sidor. Den är väldigt flexibel, den är väldigt konfigurerbar. Inte riktigt lika konfigurerbar som Apache men fortfarande väldigt väldigt duktig på det. Det finns en väldigt stort community runt NGINX som kan hjälpa till med alla tänkbara frågor som man har. Vi hoppar in till den näst mest använda webbservern som vi känner till. Webbservern Apache. Apache är nummer två på listan. Det stör mig lite att Apache är omsprungen av NGINX men Apache är fortfarande för mig och många, många andra standardvalet för webbserver. Mycket på grund av att all konfiguration har man redan gjort sedan många år tillbaka så det går väldigt lätt att sätta upp en ny Apache webbserver. Apache är Väldigt känd för att vara en fruktansvärt stabil, flexibel och säker webbserver. Normalt sett så använder man Linux som operativsystem för att kunna driva sin Apache-webbserver. Och eh, till Apache så följer ett helt filträd med eh, konfigurationsmöjligheter. I NGINX-världen kan nämnas så har du snarare ett fåtal JSON-formaterade filer som du skriver din konfiguration i medan du har ett lite annat synsätt på Apache-webbservern. Det finns en huvudfil som heter apache.conf eller i webbservrar eller i andra webbservrar httpd.conf. I den här så kan du ganska enkelt skapa virtuella hostar det vill säga att du kan skapa flera stycken eh, virtuella webbservrar på en enda fysisk webbserver. Det finns de berömda A2-kommandona som du kan använda dig av för att hantera väldigt många olika saker i Apache-webbservern. Jag tänkte vi tar och kika vidare lite grann på saker som du kan göra i Apache-webbservern. Som standard så är webbservern Apache en väldigt bra server som du kan använda till väldigt många olika saker. Men som med alla andra webbservrar så kan du även i Apache konfigurera den en aning för att få den att funka ännu bättre i den situation som du har webbservern till. Cachning är väldigt vanligt att du vill göra. Kastning innebär att du sparar en så kallad snapshot av någon informationsklump. Låt oss säga att vi har en dagstidning, låt oss säga aftonbladet.se exempelvis. På den här webbsidan vill vi nu köra på en Apache-webbserver. Det vore ju kanske lite småkorkat med alla de besökarna som vi har att leverera dynamiskt innehåll där dynamiska innehållet alltid är senaste nyheten, näst senaste nyheten, tredje senaste nyheten och så vidare och så vidare. Mycket smartare vore det ju att göra en snapshot av sidan som den ser ut just nu och leverera den statiska webbsidan till alla besökare ända tills dess att en ny nyhet har kommit in och lagt sig längst upp. Då gör vi en snapshot av denna nya sida och kan leverera denna sida statiskt till besökare. Det gör som stor skillnad att vi behöver aldrig fråga databasen mellan varven. Vi behöver inte skapa pop skript som frågar databasen om vilka nyheter som är i databasen vilka är de senaste 20 nyheterna att rendera ut dem. Vi kan helt enkelt sonika bara ta och göra en statisk dump av en webbsida genererad av P&P visserligen men vi gör en statisk HTML-dump av den webbsidan och alla besökare som kommer till sidan får denna statiska webbsida tills dess att en ny nyhet har skapats på aftonbladet.se. Caching är eh, lite grann av den heliga gralen för webbutvecklare. Caching gör att du kan spara ofantligt mycket tid och resurser på serversidan. Komprimering ja. Eh, Apache har inbyggt stöd för komprimering som du vet så en fil kanske är 200 byte stor men om du komprimerar den kanske den blir 20 byte stor. Komprimering av innehåll är någonting som är standard i Apache-webbservern. Man behöver bara slå på det för det är avstängt per default. Lastbalansering. På samma sätt så kan vi använda flera stycken olika serverinstanser och med hjälp av lastbalansering se till att rätt server får rätt arbete i rätt tid så att säga. Ytterligare optimeringar som du kanske vill göra i Apache är eh, att slå på Secure Sockets Layer eller Transport Layer Security för att kunna erbjuda en HTTPS-koppling mot servern. Och eh, med Apache så följer det med en vanlig installation av Apache flera olika moduler. Apache är extremt modulärt uppbyggd vad du än vill göra med din webbserver så finns det garanterat en modul som någon har skrivit som gör precis den saken. Så modul är någonting som är väldigt praktiskt att använda sig av och är en integrerad del av hur den här webbservern Apache fungerar. Om vi spolar fram till slutet så kan vi väl komma fram till att webbserver är en kritisk komponent i de flesta webbplatsers infrastrukturer. Hur webbservern är uppsatt påverkar en hel del. En optimering av webbservern kan innebära att du kan köra betydligt fler klienter på din webbsida på samma hårdvara. Du behöver inte lägga pengar på att köpa mer hårdvara därför att den hårdvaran du redan har fungerar bra som den gör. Apache är en väldigt kraftfull, väldigt <coughs> mångsidig webbserver. Du kan använda den i många, många olika scenarion så länge sidorna som den ska hantera inte är skrivna i asb.net för då återstår bara internet information server som vi kan använda oss av. Apache är väldigt mångsidig. Den kan optimeras väldigt hårt. Eh, NGINX hända <coughs> inte kan optimeras <coughs> lika mycket men det behövs för det mesta inte. Standardinställningarna i NGINX är väldigt väldigt bra som de är helt enkelt. Optimerar du webbservern rätt så kan du använda webbservern till mycket mer än vad du kanske trodde från början. Så för att summera lite grann. En webbserver är den andra halvan av kommunikationen som webbläsaren ser till att göra. Webbservrar precis som webbläsare finns i flera olika varianter och även här så är det tycke och smak och i viss mått prestanda som avgör var du landar i. Jag heter Christian. Tack för mig.